Alltså jag är inte jättenöjd, men det funkar. Det funkar bättre än i alla fall precis när jag kom från frisören. Då funkar det inte alls. Men nu går det bra. Och annars har jag inte gjort så mycket på påsklovet. Idag så träffade jag faktiskt alla i Vimassan för mig, förutom Lois och Jenny. Och det var väldigt trevligt. Och i måndags så träffade jag Tobbe och Elin. Jag träffade Elin på typ över ett år. Så det var väldigt trevligt också. Och hon subscribade faktiskt också hjärta på henne. När jag var 6 så började min pappa läsa Harry Potter för mig. Och jag blev fast ganska direkt. Och sen så var jag ganska nördig och mina kompisar läste Harry Potter då. Så vi lekte Harry Potter typ varje rast i hela lågstadiet. Och jag valde Ron. För jag kunde göra samma miner som han gjorde. Kan jag inte göra längre och jag tänker inte försöka om ni frågar. För det, nej. Men sen har jag inte nördat någonting speciellt. 2008 så nördade jag, var en väldigt stor Twilight nörd. Och då menar jag väldigt stor Twilight nörd. Nästan, ja. Och det var jag nästan ett år. Inte ens ett år faktiskt. Några månader. Nu har jag, nej, Twilight är nog inte så, nej. Och nu är jag nerdfighter. Harry Potter nörd. Boknörd. Kent nörd, musik övrigt nörd, historienörd, filmnörd oftast, ibland tv-serienörd, och så. Och jag tycker det är väldigt trevligt att vara nördig. Ja, jag gillar det. Det är väldigt trevligt. Så. Ja, Laura, vi ses imorgon.